Härligt att vara här, eller hur Peter? Härligt att vara här. Underbart. Ja just det, den skulle vi ha. Ja. Mm. Nej. Så. Ja, vi kände oss verkligen hedrade förra året att få det här priset, eller hur Peter? Absolut. Hur har det nu känts under det här året? Jättebra, jättebra. Ja. Det är ju en häftig resa man får vara med om lite grann så där. För mig var det helt otippat kan jag säga och få den här uppmärksamheten personligen, men också såklart för vår organisation, min organisation 1000 i Norrtälje då. Och flera talare här idag har pratat om det här med kompetensförsörjning och hur kommer det sig att vi inte kan rekrytera folk och så vidare. Och det handlar mycket om att sträcka på sig och skapa stoltheten ju. Och ett sånt här pris ger ju det precis. Alltså, så min organisation och jag själv och så vidare får ett självförtroende och det tror jag också attraherar medarbetare och så vidare. Att vi orkar kämpa på. Så jag märker verkligen hos oss, för mig, varit ute och pratat mycket idag och i många andra sammanhang. Sen har jag träffat dig och det har varit jättekul för vi har pratat ihop oss om lite grann ledare, hur vi ser på saker och ting och det har också varit superkul. Så för mig har det varit utvecklande och roligt. Och för dig då? Hur har det varit för dig? Ja, det har varit så roligt också, precis som för dig. Uh-huh. Och jag blev också totalt överrumplad förra året. Jag var liksom så här när jag kom upp på scen. Jag var så glad. Och jag var så säker på att jag inte skulle vinna, förstår du? Så att det var häftigt faktiskt, precis som för dig. Nej, men jag tycker att det här året har varit jätteintressant. Och det har ju varit så att vi har blivit tillfrågade och kommit ut och prata om ledarskapet. Och jag tror att det var Kristina som pratade om det i morse, just att spegla sig själv och fundera över hur man själv är. Det har man verkligen fått göra. Och också att formulera liksom egna tankar kring vad det är som gör att, att vi kanske är goda ledare. Och det tycker jag har varit kul. Och spännande resa faktiskt tycker jag. Eller hur? Absolut. Och lite grann som vi också har hört många talare idag prata om. Och det jag tycker vi är lite bra på, båda två. För jag har lärt känna dig bättre och bättre. Och inser ju att du smittar av, alltså din ledarstil smittar av. Jag blir intresserad av hur gör du och hur jobbar du. Och jag tror att det är precis det som är grejen. Att det hjälper ju inte att vi har processer, flöden och de här grejerna. För att det är inte det som kickar igång generation Z som vi hörde om förut till exempel. Eller det här Södertälje-exemplet nu med robot och så vidare. Om man inte förmår att på ett inspirerande sätt och trovärdigt sätt också förklara att det är hit vi ska, då kommer ju inte någon följa med. Så att lite grann är det det som det här handlar om i ledarskap, modernt ledarskap. För det är det gamla ledarskapet som jag brukar prata om, som det var tid. Man kunde peka och så här gör vi och man vet bäst och så vidare. Det gäller ju inte längre. Det här fattar alla. Men det är inte så himla lätt att verkligen göra det i praktiken. Och då måste vi chefer, jag och du, vi måste leva som vi lär. Vi blir förebilder om vi orkar ta det ledarskapet fullt ut. Och det glömmer vi så ofta bort och det tror jag. För mig handlar det väldigt mycket om det. Att låta våra duktiga medarbetare växa och ta för sig, så att säga. Eller hur? Absolut. Du jobbar liknande. Vi gör ju det. Vi är ganska lika, du och jag som chefer. Men just att känna den här passionen i vardagen. För det känner man ju när man träffar dig och pratar mycket med dig. Som jag också känner. Att man känner dels passionen för det arbete som man har på förvaltningen. Ja. Att man drivs av utvecklingsfrågan och tycker att det är spännande. Men också det här att känna passionen i ledarskapet. Att man tycker det är kul att vara tillsammans i ett team och se andra människor växa runt omkring en. För jag tror någonstans att man blir större om man är så pass trygg att man ser andra gå om. Precis. Faktiskt. Hörde ni det här förut som beskrev det här med generation Z? Vad tycker de är det viktigaste? Vad går de igång på? Våra verksamheter där vi, alla ni och vi, och skola, vård, omsorg, hållbarhet och de här sakerna, det är ju på modet nu. Och ändå kan vi inte få medarbetare. Eller hur? Och vems fel? Det är vi. Det är vi som inte förmår att faktiskt förmedla hur häftigt det är att jobba där jag då i sjukvård och omsorg. Det är världens häftigaste bransch. Ja, verkligen. Världens bästa jobb. Kom, alltså, rädda liv, bota, lindra,
ta hand om de värdeskapande jobb som vi alla har. Skolan är ju minst lika viktig. Förklara helheter, de här sakerna. Alltså det är det som vi måste, och gör jag det som ytterst ansvarig då, förmånen att vara det, då följer förhoppningsvis folk med. Så vi ska inte underskatta vår egen betydelse. Och det kan vi, det var någon som sa också, ja, men vi skriver en liten text så där om att det, vi är lika bra som näringslivet och så här. Vad är det för någonting? Sträck på, alltså vi måste ju sträcka på oss allihopa. Och det var ledarskapet. Alltså, om vi nu ska göra det här paradigmskiftet med digitalisering och allt det som alla vet vi måste göra, då är det upp till dig och mig att göra det. Så egentligen är det ganska lätt att vara chef. Jätteenkelt. Det är ju enkelt. Det handlar faktiskt mångt och mycket om mänskliga relationer. Att skapa relationer till de som man har som medarbetare och chefer under sig. Och få dem att prestera sitt yttersta, att locka dem med att och känna igen deras styrkor, att man liksom lär känna sina medarbetare så att man ser, ja du Maja, du är jättebra på det här. Nu utvecklar vi den sidan vidare och går vidare i att utveckla varandra och hela verksamheten. Så egentligen är det ganska lätt på ett sätt. Och om vi inte vågar vara oss själva, om vi inte vågar bjussa, om vi inte är tillåtande, då märker alla om att här är inte läge att göra grejer. Va? Så vi sätter ju agendan väldigt, väldigt, eller åt olika håll. Va? Och det måste vi förstå. Och faktum är att tillsammans är vi ju starka. Så är det. Ja. Ingen klarar av någonting alldeles själv. Nej, eller? Inte ens du och jag. Ja. Vi tänkte skulle berätta lite kort bara för er vad vi kommer ifrån, vilka verksamheter vi kommer ifrån, absolut. Så att ni ska få lite hum om det. Jag arbetar sedan 3 år tillbaka som förvaltningschef för patientnämnden i Region Stockholm. Vi har ju då 2 huvudsakliga uppdrag. Det ena handlar om att ta emot klagomål och synpunkter från patienter. Och som alltså klagomål och synpunkter på hälso- och sjukvården. Och det andra uppdraget är att förorda stödpersoner för de som tvångsvårdas. Och 2018 då kom det en ny lagstiftning som stärkte patientnämndernas roll faktiskt i hela landet. Och bland annat har vi fått i uppdrag också att analysera de inkomna klagomålen. Och analyserna ska då ligga till grund för att utveckla kvalitetsutveckla hälso- och sjukvården i alla regioner i Sverige. Ja. Och vi ska till och med också påpeka hinder för patientsäkerheten om vi ser att det finns hinder eller risker. Så att vårt uppdrag är faktiskt oerhört spännande. Och i Stockholm så har vi cirka 7600 klagomål per år. Och varje klagomål kan göra skillnad för hela hälso- och sjukvårdens utveckling. Alltså man ska ha en personcentrerad vård och det ska vi hjälpas åt med. Och det som är så kul är att både du och jag jobbar i regionen i Stockholm. Ja. För att ni vet ju att det skrivs ju väldigt mycket om våra stora sjukhus och det är varsel och nedskärningar. Och därför är det så bra att vi kan visa på att vi kan ha ett gott ledarskap i våra förvaltningar. Precis. Och det kan vi sprida i hela regionen. Och så här har det inte alltid varit i patientnämnden, eller hur? Nej. Det har ju varit en förändring sista åren bara till det nya synsättet där vi faktiskt använder de här synpunkter och klagomål till en förbättring. Och det har ju du verkligen bidragit med att jobba fram. Ja, vi arbetar väldigt hårt med det och vi ska bli ännu duktigare på det här nu under nästkommande år. Och tillsammans med verksamheten lära oss. Att bli ännu duktigare på att påpeka riskerna också för patientsäkerheten. Och bygga patientsäkerhetskulturen. Och det är också vi chefer som bär den kulturen. Vi mäter ju det också i de här, det gör säkert ni allihopa. Man mäter på medarbetarundersökningen de här patientsäkerhetskulturen och vi vet att det är helt avgörande för hur vi agerar när det går snett. Och på patienten, det är så väldigt roligt för oss nu, är att vi tävlar också om att bli Sveriges bästa arbetsplats. Just det. Ja, och det är jättekul för att vi tänkte så här, jag sa till mina medarbetare när de nominerade mig till Sveriges offentliga chef att det är ju så att man blir också bra chef beroende på vilka man arbetar med. Vi tillsammans är bra.
Och nu ska vi faktiskt tävla, eller hur tjejer? Mm. Och nu hoppas vi också komma på någon vinstpall där. Vi hoppas det. Kan alla fira. Men berätta lite om din verksamhet också. Ja, jag har en fantastiskt härlig verksamhet i Norrtälje. Lite unikt projekt från början, numera permanentat. Och det är att, som vi också har pratat om idag, det här med stuprören som finns i hela Sverige på olika, egentligen överallt. Att vi faktiskt knyter ihop den regionala, förut landstingsdrivna Norrtälje sjukhus, 6 vårdcentraler och psykiatrin tillsammans med i samma bolag äldreomsorgen, alltså äldreboenden, hemtjänst, personlig assistans, alla de delarna i samma bolag. Och det där är häftigt, va? För att då är ju mitt uppdrag som vd då, att skapa det här helheten och få till flödena, processerna för patient, brukare, kunder mellan de olika enheterna. Och det är väl ett av Sveriges, tror jag, största problem. Några av er kommer från kommunerna, några kommer från regionerna. Och vi vet det, vi lirar inte med varandra fullt ut. Och vem hamnar mellan stolarna? Patienten, brukaren, kunden, anhöriga är ju inte nöjda med det vi gör fullt ut. Så det där jobbar vi stenhårt med. Och jag kravställer faktiskt mina verksamhetschefer, och vi har totalt 90 chefer i bolaget, att jobbar man här, då förväntar jag mig av dem att de spelar boll med varandra och löser problem så att det blir så bra som möjligt för patienterna. Och det där är en lång resa, för det handlar om kulturförändring. Och det finns ingenting, det vet ni allihopa, som är så svårt att ro på som en kultur. Jobba med styrkort och mäta mot det och mäta och göra det här, det är vi ganska bra på. Men kulturen, det sitter liksom i väggarna, säger man. Det köper inte jag. Utan det sitter hos ledarna. Och vi måste ändra kulturen, bryta upp kulturen. Och jag säger så här till mina, det är inte finare att jobba på intensivvårdsavdelningen än att jobba på i hemtjänsten eller var man kan jobba någonstans. För att alla behövs för att helheten ska fungera. Och det där börjar folk nu förstå, att det där är häftigt. För vi som kommer från region, landstingsdelar, jag själv har jobbat i sjukhus hela mitt liv, kan en viss logik och förstår hälso- och sjukvårdslagen. Jag hade ganska dålig uppfattning, eller visste ganska lite om socialtjänstlagen och de här sakerna i omsorgen. Och vice versa, de som kommer där ute har inte... Så vi har ägnat jättemycket tid åt att få till förståelsen, och nu börjar hända saker. Hur länge har ni hållit på då? Med denna kulturresa. 2006 startade, så nu, det är 14 år. Och nu ser jag ju fantastiska, för några ifrågasätter kanske fortfarande, men det, när man snackar ihop sig, pratar ihop sig, när cheferna kommer ihop och förstår, då blir det ljuv musik. Och när man har goda exempel, jag försöker lyfta fram goda exempel, för det finns fantastiska exempel från verkligheten. Och det är också ett tips angående ledarskap, att kunna lyfta fram och förmedla goda exempel. Och då har jag ett precis här som jag tänkte berätta, som hände nu i höstas. Då var det en patient som kom från ett av våra demensboenden i Hallstavik. Bröt lårbenshalsen, åker in till Norrtälje sjukhus 4 mil på torsdag kväll. Och eftermiddag, om man spikar, ortopeden spikar ihop den här höften, och på fredag morgon så var patienten, brukaren, ni vet, totalt förvirrad. Och det vet ni allihopa som jobbar med demensvården, några nickar, eller hur? Kommer man till en ny miljö och så vidare, så blir man ibland helt förvirrad. Och vi i sjukvården som jobbar där är dåliga på det. Och den bokstavligen rev av det, alltså, gick totalt. Och personalen fick lite panik. Vad gör vi nu fredag morgon? Då ringer chefen från avdelningen till Hallstavik. För de känner, vi umgås, vi känner varandra allihopa. Du, vi har ett jättebekymmer här. Skulle du kunna tänka dig att eventuellt vi skickar patienten nu till Hallstavik? Ja, det är inte vad vi brukar göra. De brukar ligga inlagda 3-4, 85 år gammal, 3-4 dagar innan man skickar hem. Men vi hittar en lösning. Ett par timmar senare så är patienten i Hallstavik lugn, fin, äter lunch. Va? Det där händer när man... Det är ju, jag säger inte till dem vad de ska göra. De löser ett problem. Och alla är nöjda, alla är glada. Och det där är ju ledarskap som det handlar om. Att de här två cheferna hittar en lösning konkret. Och det finns många liknande exempel. Och det där gör mig riktigt, riktigt glad när jag ser sånt där. Mm, underbart. Ja. Vad trevligt. Ja.
Men det är ju jätteintressant och bra verksamhet. Ja, men det som är alltså, att få ihop det. Sen har vi problem, vi också. Men det gäller att tugga på. Liksom. Mm. Jag tänkte att vi skulle dela med oss lite av tankar kring hur man kan arbeta med bland annat då, att jag skulle berätta lite grann om medarbetaransvaret, hur vi gör på patienten och du lite mer på en strategisk nivå, att du berättar hur du arbetar. Ja. Känns det bra för alla? Ja. Mm. För jag tänkte man skulle fokusera lite grann just på medarbetaransvaret. För det har vi jobbat mycket med på patientnämnden. Och särskilt nu under 2019. Att medarbetarna själva får ta ansvar i sin vardag. Och så tänkte jag bara att ge ett litet exempel på det, hur vi jobbar med det. Och tidigare på patientnämnden då hade man någonting som kallades för styrkort. Känner vi igen, det har vi hört. Det känner vi igen. Ja, ja. Styrkort där man gick igenom alla ärenden, hur många man hade och så. Ja, ni vet ju, följde man upp och så. Och under året har vi gjort en radikal förändring. Det vill säga att vi kallar det för PAN-kortet, mitt PAN-kort. Och de två viktigaste frågorna som man får ha med sig då när man svarar på de här eller pratar om sitt ansvar handlar om vad kan jag bidra med och vad kan arbetsgivaren bidra med. Och när vi har utvecklingssamtalet då är det medarbetarna själva som leder samtalet. Mm. Som man gör i skolan faktiskt på basnivå, då är det så att barn från förskolan, nästan från förskoleklasserna, de leder sina samtal själva, elevledda samtal i vissa skolor. Mm. Och så tänker jag, om barn kan göra det, då borde verkligen vuxna också kunna göra så. Så att det är medarbetarna själva som leder sitt samtal och berättar om hur deras hälsa är, hur deras arbetsinsatser fungerar på förvaltningen. Jag menar, det kan handla om stress eller annat som man känner, eller att man känner sig väldigt nöjd med sina arbetsinsatser. Så det är medarbetaren själv som skattar sig själv. Och så går man runt den här cirkeln och täcker alla de områdena som faktiskt finns i de här, ni vet, mallarna kring utvecklingssamtalen som alla har i kommuner och regioner. Ja. Och detta har blivit väldigt, väldigt bra för att då förtydligas det för alla som arbetar på patientnämnden att jag har ett ansvar och jag tar det i min vardag. Alla beslut som tas ska jag försöka att ta själv. Mm. Och sen då för oss som är chefer, vi ska ju vara där och coacha och vissa behöver lite mer stöd i detta. Och andra behöver inte alls stöd i det. För de kan verkligen sköta sig själva i vardagen, om ni förstår vad jag menar. Och de kan liksom verkligen styra sin vardag själva. Och det här har blivit väldigt, väldigt bra. Mm. Och det känns verkligen som att medarbetarna också har klivit själva i sin utveckling framåt. Mm. Mm. Och känner liksom att de tar större ansvar för hela förvaltningen i vardagen. Så det är ju... För nu gör alla det. Alla gör alla det. Medarbetare har alla det. Medarbetare. Har chefer också. Absolut. Mm. Alla gör detta. Mm. Och jag har visat den också för HR-direktören i Region Stockholm. För jag tycker att det är ganska gammalmodigt med de här gamla mallarna, tycker jag. Så det kanske man ska testa. Det var ett jättebra tips. Det tar jag gärna med mig på en gång. På en så det gång. Är ett litet tips på hur man kan göra för att stärka den här känslan av att vi faktiskt tar ett gemensamt ansvar för verksamheten, vi som arbetar. Och visst är det ganska, jag får en association, just det här med tillit. Ja. Alltså, gör man den där typen av överenskommelse, för det handlar ju om en överenskommelse egentligen, det. Då är det få som sviker förtroende. Ja. Väldigt få mer. Alltså, när man men då är vi överens om att vi ska jobba på det här sättet. Då, det är min erfarenhet, eller hur? Och det som är bra också är att man har med sig den här frågeställningen, vad kan arbetsgivaren bidra med? För då blir det väldigt tydligt, då har man tänkt igenom det. Att när man pratar med sin chef och berättar att men det här kan ni som arbetsgivare bidra med för att jag ska lyckas åstadkomma det jag vill under året. Eller kanske att jag saknar det här. Eller jag skulle saknar det här. Jag skulle behöva det här. Precis. Och det blir väldigt tydligt för oss alla. Mm.
Jättebra. Så det är ett jättespännande arbete som vi har gjort. Det kommer ni fortsätta? Vi kommer att fortsätta med det. Och ja. vi har ju sagt, eftersom det är första gången vi gör att den här, de här frågeställningarna som man har eller funderingarna kring olika insatser och så, det kan, vi kanske kan utveckla dessa, men vi är ändå, tycker vi är väldigt nöjda med hur det har funkat under året. Roligt. Så det känns bra. Kanske syns också i medarbetarundersökning eller att målen blir tydligare. Vad vet jag? Allting blir ju trevligare. För att jag tror också på att när man själv får ta ansvar i sin vardag, då mår man bättre. Mm. Man hittar en känsla av sammanhang som är viktig i vardagen. Jättebra. Så det är kul. Jättebra. Och hur jobbar du då på? Ja, jag har också en liten bild här som beskriver egentligen så här jobbar vi i 1000. För att det var kloka människor. Det är inte min, jag önskar att jag var pappa till det här, det är jag inte. Utan det här är någon klok person som sa så här: Peter, du pratar ju så mycket och vi pratar så mycket om hur vi jobbar och vad som är speciellt med oss och vad vi håller på med. Men vi har ingen bra, alltså vi kan inte riktigt visualisera hur vi gör. Ja, men vi snackar och vi håller på. Jo, men kan vi inte försöka? Och det var ju en bra idé, tyckte vi. Så vi har jobbat med den här bilden en hel del. Och jag visar den nu till er. Men jag visar den framför allt till alla nyanställda. I alla medarbetare, alltså om vi har intervjuer med folk eller vad det kan vara. På APT-möten. Och alla mina chefer visar de här nu. Den sitter ganska bra. Och det här är det som jag brukar säga som vd för bolaget ytterst ansvarig. Jag skulle aldrig drömma om att lägga mig i hur ortopeden opererar eller vad de gör på akuten och så vidare i detalj. För det kan de bra. Det här däremot lägger jag mig i. Det här är viktigt på mer övergripande. Och då är det här som flera har pratat om idag. Värdegrund. Värdegrunden är basen för hur vi är med varandra, dels medarbetare till chef och så vidare och så vidare och med varandra, men också såklart med brukare, patienter, kunder. Och då handlar det om delaktighet. Alla vill vara delaktiga. Det finns inte en medarbetare eller en chef eller någon som inte vill vara delaktig på sin arbetsplats. Självklart, eller hur? För att känna att man får den här, det är så man rekryterar folk, att vi har den miljön. Patienter, brukare, kunder vill också vara delaktiga. Och det är vi inte så bra på i Sverige. Att engagera patienterna i förbättringsarbetet, i verksamhetsplanen. Det här är framtaget tillsammans med patienter, brukare, kunder. Så vi har med dem när vi gör våra planer. Gör ni det? Om ni inte gör det så prova det. Lite läskigt i början, men jäklar vad det kommer ut bra saker om man vågar göra det. Trygghet är ju A och O. Att vara trygg på sin arbetsplats, att känna, här har jag koll. Jag vet vad som förväntas av mig som sjuksköterska på akuten eller äldreboendet eller var jag nu jobbar någonstans, eller hur? Men jag som patient och brukare och kund, jag vet att jag får den hjälp jag behöver i tid av en bra kompetens och så vidare. Självklarheter. Men det jobbar vi stenhårt med, att patienter, brukare, kunder och våra medarbetare är trygga. Och respekt, att vi behandlar varandra på ett respektfullt sätt. När jag drar det här så var det någon som räckte upp handen och sa, det här är ju självklarheter. Absolut. Men vi måste prata om det här. Och jag lovar att nu för tiden så är det mycket färre tjafs, käbbel, för att vi lever de här värderingarna på ett bra sätt. Och mitt tålamod, kan jag säga, med folk som håller på och är taskiga med varandra och allt det här som finns överallt. Det är mitt tålamod är ganska, alltså jag har inte stort tålamod. För vi pratar så mycket om det här och jag vill att vi lever det här. Det lägger jag mig i. Sen att ha en tydlig, varför går vi till jobbet? Det är ganska bra att prata om. Vad är det viktigaste? Jo, vi utgår från patienten, kunden, brukarens behov. Inte från mina behov eller mina medarbetares behov i första hand. Utan de vi är här för, de som betalar skatt i Norrtälje. Det är de behoven som vi utgår ifrån. Och det är olika för varenda en i den här salen. Utgå från det och jobba med processer, flöden för KOL-patienter, hjärtsviktspatienter, demensprocessen genom hela bolaget och sen skruva på de processerna. Och det tror jag många gör. Många är ganska bra på det, att jobba med ständiga förbättringar tillsammans med patienterna. Så vi har på vårt styrkort, ha med patienterna på våra förbättringsarbeten. Och vi har väl 60-70%. Några
når vi inte, men vi håller på att jobba med det jättemycket. Och det ser vi ger så mycket mer när vi har med våra brukare och patienter i. Och visionen kommer förhoppningsvis ut. Hälsa, vård och omsorg där du är. Hälsa, vård och omsorg där du är i livet. Gammal, ung, fattig, var man nu bor. Men också fysiskt då, om man är i Stockholm eller om man bor i Hallstavik eller var man är. Så ska vi kunna serva och hjälpa till. Och då är digitalisering kommer in så att man kan sköta saker digitalt och så vidare. Många gnäller på nätläkarna och tycker Kry och de här är så, går in och förstör för oss och så vidare. Och jag brukar säga så här, de löser problem faktiskt, Kry, som ett exempel, som vi inte riktigt kan lösa. Jag vet inte om ni kan lösa det. Jag brukar ta exempel från Thailand. Om någon vill ha hjälp från Thailand när man är på semester där och är listad på en vårdcentral i Sverige, så det är väldigt få som kan svara på, få access på en söndag. Men Kry, de svarar ju direkt i telefonen. Det tar 4 minuter så har man en doktor i telefonen och säger, vad kan jag hjälpa dig med? Jo, det rinner blod ur örat på min son här borta. Och jag undrar om vi kan flyga hem imorgon. Det är den frågan man har. Det kan Kry svara på. Ja, det är inga problem, det går bra. Och när du kommer till Sverige så sök upp en öronläkare eller en vårdcentral eller någonting, så tittar vi på om trumminna. Förstår ni? Alltså, de löser faktiskt för kund och vi klarar inte riktigt det. Och vi ser till nu att vi också kan klara det med olika, men de skjuter oss framför sig lite grann för att för kundens bästa. Det där måste vi tänka på. Vi måste bli bättre utifrån patientens behov. Vi pratar partnerskap. Vi bygger partnerskap med våra patienter, brukare, kunder. Alltså vad kan vi erbjuda dig och vad kan du göra tillbaka? Så att vi försöker få en överenskommelse med patienter. Det här skrivs ganska mycket om i Sverige nu. Några har lyckats, vi är på gång att göra det här. Att också ha patientöverenskommelser. Som ett exempel, inför operation så vet vi det att om man inte röker alls och inte dricker någon som helst alkohol, det är nya, ganska nya rön, så blir operationen mycket bättre. Och då är vi tydliga med det. Kan du tänka dig att göra det nu när du ska operera din höft eller vad det kan vara för någonting? Ja, men det kan jag tänka mig. Och så vill vi gärna att du tränar efteråt eller vad det kan vara för någonting. Har du några? Jo, men vi lovar å andra sidan att vi hjälper till med det här och det här och det här och det här. Vi har ställt mycket krav på patienten, men att de också kan ställa krav på oss. Bygga ett partnerskap. Då blir resultatet mycket bättre. Man kan skriva ut patienter tidigare. Och vi sparar massa i våra vårdkedjor. Så det där är spännande. Medarbetarskap tycker jag du har pratat fantastiskt bra om. Alltså jobba med medarbetarna självklart och skapa den här dialogen och förtroendet och allting. Så jag ska sno den där som du hade. Och ledarskap såklart. Det är det hela dagen handlar om. Det är A och O. Att ha chefer på plats som fattar det här och kan kommunicera de här budskapen så att folk förstår. Det är vårt jobb. Och ständigt göra det. Så lite sådär. Jag tänkte faktiskt att de sista 10 minuterna att vi skulle handlar om att vi ska dela med oss av ledarskapshemligheter. Ja, hemligheter. Ja. Och jag tänkte så här, jag har inga hemligheter, Peter, men du kanske har hemligheter. Men tips, jag vet däremot att tips. Du har väldigt många goda exempel på hur man kan vara som chef och ledare. Så dela med dig lite av det, för jag vet att du har 1000 exempel på det. Ja, absolut. Jag kan börja med ett exempel. Jag kan börja med ett exempel. Den här. Hur många av er chefer lägger ut på Twitter, Facebook, LinkedIn eller vad det är, Instagram? Hur många av er använder det här i jobbet? Upp med hand. Ja. Jag lägger ut i princip varenda dag saker och ting. Jag lägger ut att jag är här. Eller hur? Vi gjorde selfie, du och jag. Nej, men så här, att sprida goda exempel. Hur ska vi bygga stolthet i organisationen om inte jag visar att jag är stolt? Om inte, förstår ni? Jag beskriver saker och ting. Och jag gör inte allting själv på något sätt. Jag har duktiga kommunikatörer och allting. Men att man, och jag hejar på dem, att glöm inte nu att lägga ut det här goda exemplet. Förstår ni? Att hela tiden tänka på, för att det skapar den här stolt. Vi får alltid höra när det går dåligt. Ja. Alltså, så. Och istället, förstår ni?
Och om jag gör det som högsta, då gör ju alla andra det. Så det blir en kaskad. Och det här är gratis. Det kostar ingenting. Så att dela eller skriva en liten kommentar. Bra jobbat, kul, tumme upp. Eller man får priser. Och det får ni ju alla. Ni har ju, men om ni chefer gör det här, börja sätta igång så ska ni se. Följ mig på Twitter eller LinkedIn eller så här. Så ska ni se hur jag jobbar. Du är ute också. Och så här. Det är modernt ledarskap. Och ska vi vinna generationen Z, tror jag att vi ska finna. För det här våra medarbetare finns. Och då tror jag också vara lite personlig. Utan att liksom, jag ligger inte ut några privata, ingenting sånt. Men i jobbet, och jag skriver kommentarer så här och är lite personlig. Det är inte farligt. Så det är ett sånt tips som, för då vinner ni folks förtroende. Och man skapar stoltheten. Och det man märker är att medarbetarna blir ju väldigt, väldigt glada om du lägger ut. För att det blir ju, man får ju beröm och uppmärksamhet. Och jag visar också, det här tycker jag är bra. Jag kan lägga ut att Södertälje sjukhus gjorde någonting. Sahlgrenska hade någonting. Så Södertälje Robotics, det hade jag mycket väl kunnat säga. Bra jobba, vad kul. Fortsätt. Förstår ni? Mm. Då skickar ju jag en signal. Jag vill se mer av det här. Istället för att piska på folk, skriva att, ser ni, andra i Sundsvall eller var man nu jobbar har lyckats med det här. Det är gratis. Mm. Så att, fundera på det en gång. Men det är så mycket i vardagen som vi kan göra som faktiskt är gratis. Ja. Jag vet, på patientnämnden så har vi ju någonting som vi kallar för ständiga förbättringar en gång i månaden. Just det, du har berättat om det. Ja, och på de mötena, då får man antingen får man vara profet i eget land, vilket innebär att man får själv då stå och berätta om någonting som har varit lyckosamt eller vissa har ju sådana bevakningsområden, berätta om sitt bevakningsområde eller annat tydligt som man tycker är bra. Och att göra det i en trygg grupp, det är ju en fantastisk början till någonting större. Nästa gång kanske man står på en stor scen och berättar. Men att börja i den trygga gruppen och känna att man faktiskt får vara viktig och att jag får vara profet här. Jag får berätta om det jag känner mig duktig på. Jättebra. Tycker jag har blivit verkligen en succé hos oss. Och det betyder ju också att då, om alla gör det, då är ingen så rädd för att göra det heller. Precis. Och lärandet som är förknippat med den där typen av stå. Alltså, har ju vi det där? Mm. Alltså, man vet ju inte ens vad... Vi åker utomlands eller åker till andra för att se saker och ting. Medan vi har saker faktiskt i vår egen verksamhet som man inte riktigt känner till. Nej. För att vi är stora organisationer, så att det där tror jag också man kan göra ganska... Ja, att stjäla och alltså hitta bra idéer av varandra. Ja, och för medarbetarna och för oss som människor är det så viktigt att vi känner oss sedda. Ja. Att någon ser mig. Och det är ju väldigt viktigt att ens chef ser en. Så då blir man jätteglad och lycklig. Jag har en annan grej, tips. Mm. För att vi har pratat mycket om tillit. Alltså så här, lita på, alltså, jag tror ändå på att man måste följa upp. Alltså jag hoppas de flesta tycker det. Och hur gör man det då? Har ni några bra tankar kring hur man följer upp? Och där har jag mejslat ut en under många år. Jag var vd för Danderyds sjukhus också under 4 år. Där gjorde vi samma sak. Men vi har utvecklat månadsuppföljningsmöten. Historiskt och traditionellt, så när jag var verksamhetschef, då hade jag med min sjukhuschef, hade jag ensam och min kontroll, ni vet, det är så det brukar vara. Och sen efter ett tag så inser man, vänta nu här, men vi är ganska överens, du och jag, om hur, här sitter vi en timme, är det nödvändigt? Alltså, är det verkligen? Så då börjar vi vidga kretsen och ta med alla chefer i bolagsledningen. Så där hade vi med hela bolagsledningen, så att alla. Men sen så börjar vi följa upp verksamheten, mera ortopeden för sig, kirurgen och äldreboendet där och så vidare. Så att nu i 1000, så till exempel så har jag mina äldreboende, 10 stycken. Då är det 10 stycken enhetschefer och så är det 10 stycken biträdande, så det är 20 stycken. Och sen när vi gjorde verksamhetsplanen för 2 år sedan, då har vi med medarbetare, så berättar vi om uppföljning, hur vi följer upp. Och då räckte någon på hand och sa så här, men det där låter ju jätteintressant. Att berätta varje månad om hur vi jobbar med olika processer, flöden, hur mycket köer vi har och allt. Det låter ju jättespännande. Varför får inte vi vara med för? Mm. Medarbetare alltså. Ja, men det har vi inte. Det har vi liksom aldrig. Så att det väckte tanken om att faktiskt ta med medarbetare. Så att vi har det nu på ett systematiskt sätt.
Så att om det är 20 stycken inom äldreboendena då, så tar de med 10, max 15 åt gången. Och så får man cirkulera. Och det där har de nu hittat ett jättebra system för. Men att man faktiskt har med undersköterskor, underläkare, fysioterapeuter, administrativ personal, de som vi, styrelsemedlemmar kommer dit och lyssnar. Politiker har varit med. Det är inga hemligheter. Och självklart om det är känsligt ekonomiskt, man ska hitta handlingsplaner, då tar vi det på särskild ordning, såklart. Men de här övergripande kvalitetsgrejerna och så vidare, och det har blivit en sån kraft i det där. Apropå delaktighet och kompetensutveckling och så vidare, att faktiskt prata om den egna. Och då är det verksamhetschefen som drar via en speciell mall. Det här vill vi diskutera med vd. Det funkar inte med någonting så här. Hur tänker jag kring det här? Och så har vi en dialog. Ska vi spara nu igen? Eller vad det kan vara? Hur tänker du? Det går inte. Och så resonerar vi. Och då får man ju också vara öppen för... Men jag lär mig ju jättemycket också, såklart. Det är så här, var inte rädd att ta med medarbetarna även på ett systematiskt sånt sätt. Och vi ser ju det här syns ju på medarbetarundersökningen, hur den blir bättre då. Men sist men inte minst, för vår tid börjar rinna ut. Att det du och jag är rörande överens om, det är att vi ska ha roligt på jobbet. Ja. Det är så viktigt att glädjen, den positiva inställningen, att skrattet, inspirationen, att allt det får finnas på arbetsplatsen. För då vågar vi göra bort oss. Vi vågar göra misstag om vi bara kan skratta lite åt det. Och sen att göra det bättre nästa gång. Så det tycker jag är ett av de tips som faktiskt är ett av de viktigaste av alla tipsen. Ja. Känna passionen, känna glädjen, engagemangen. Och yes, vi tillsammans gör någonting stort. Det är du eller hur, Peter? Yes. Tack för oss! Tack för oss. Tack. Jag går ner.